Hej alla tittare och välkommen till en videorecension. Innan jag fortsätter tänkte jag framföra denna recension framför kameran i ett nytt försök som inte jag gjorde så bra tidigare, som har under senaste tiden enbart visat omslag av filmer och pratat i bakgrunden. Så nu är det dags att prata denna gång om Zootropolis. Det är en datoranimerad film producerad av Walt Disney Animation Studios som utspelas i en värld där alla djur lever som människor. Filmens huvudperson är kaninen Judy Hopps som vill bli polis, som hon också blir, men får istället ta hand om uppgifter som Lapp-Lisa. Senare under filmen får hon träffa även Nick Wilde och ett fall de löser tillsammans. Vad det är för fall tänker jag inte avslöja för er. Så nu går jag in på min bedömning här. Under de senaste åren har Disney producerat datoranimerade filmer istället för tecknade filmer. Många av dem tyckte jag att de var bra, som Bolt, Röja Ralf, Trassel och Big Hero 6. Denna gång ville jag se Zootropolis för jag kände mig för det och såg det på annandag påsk. Jag tyckte att det var en underhållande film med de två huvudpersonerna Judy och Nick som löser det här fallet och deras konflikter. Staden Zootropolis är bland de snyggaste städer jag har sett. Den har uppdelat det i en storstad, ett vinterlandskap, ett öken och en djungel. Jag valde att se filmen i svensk tal helt enkelt eftersom jag inte har sett många svenska filmer eller filmer dubbade till svenska på senaste tiden. Den svenska rösten utfördes utmärkt och har många skojiga repliker med bland annat Judy säger någonting med till Nick. Det är en film som passar för alla och jag ger filmen betyget 4 av 5. Det var allt för den här gången. Vad tycker ni tittare som har sett filmen? Kommentera gärna. För mer videorecensioner visas i slutet. Hej då!